Hej yo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Det är lördag och det är dags för Hide and Seek. Denna gången är vi på Biltema och kör Hide and Seek i Fortnite. Det blir askul, jag blir aslack för det är så många gömställen. Men jag hoppas ni tycker om videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon här någonstans. Klicka där nere på prenumerera och klicka på ringklockan. Och gillar ni det jag gör, kolla där borta vid glassen. Använd Kevster under Sport Creator så blir jag skittacksam. Gillar ni den här typen av intro, tumma upp den här videon som vanligt. Och bara skriv en snäll kommentar efter videon. Så kör vi rakt in i videon nu. YouTube, nu kör vi. Alla ska springa och gömma sig. Nej, ni ska springa och gömma er. Just got Kevster add. Det är det viktigaste. All right, de ska gömma sig. Och sen så kommer jag att köra. Medan vi sitter här och väntar. Ni som tittar på det här. Hade ni velat spela en Biltema Hide and Seek? Gilla videon och kommentera ert Epic Games namn under videon om ni vill vara med. Ni har en och en halv minut på er att gömma er. 2,5 säger vi då. Och nu går vi Biltema. Biltema, alltså loggan är typ nästan bra. Alltså skoja inte. Ta varsin fyra, okej, Biltema. Så är det fiskar här. Vad är Biltema-kurven då? Hallå eller? Där vid toan tror jag. Här sitter Darre, jag svär. Åh! Jag såg att du satt där, jävla sopa Darre! Oh my god! Om inte ni garvade nu, om ni garvade måste ni prenumerera och ringa klockan och allting och gilla upp Judo! Darre, du är fan sämst på att gömma dig, oh my god! Alltså Darre, på riktigt! Okej, YouTube, nu letar vi vidare. Vi har hittat en person. Vi måste starta om. Nej, det måste vi inte alls, jag bara skojar. Det står hur länge vi spelat där. Var kan de andra soporna sitta då? Linn, är du här eller? Var sitter du och gömmer du då, ditt jävla ärsle? Här inne lär ju någon sitta 100%. Det här är det sämsta gömstället jag sett. Ja. Det var Linn! Jag har wallhack. Jag har wallhack! Kommentera Kevster och wallhack. Vad är det för jävla... Vad är det för jävla? Du har hittat bästa secreten på denna mappen. Har någon hittat den här hemliga secreten? Ja, det är det. Jävlar vad sjukt. Men nu blir jag tillbaka skickad för helvete. Jag får springa om allting. Okej. Ingen var vid det här stället. Vi drar vidare till nästa ställe och vi ska hitta dem. Och YouTube, när ni tittar på det här, jag vill att ni kommenterar om ni har sett någon nice hide and seek bana på typ YouTube eller någon annanstans. Eller vad ni tycker att de jag känner ska bygga för hide and seek banor. Jag tänker att vi ska bygga en jump hide and seek och typ en McDonald's hide and seek. Det kan bli fett. Här kan ju typ alla sitta. Okej. Okay. All right. Vi har hittat två i alla fall. Det är 13 stycken kvar. Upp! Upp! Darre är två. Det är Darre två det där. Och Melissa. Alvis. Alla tjejerna blir hittade först och Darre typ. Okej. Vi har hittat fem. Ville vet ju säkert något så här hemligt jävla gömställe nu så han har hittat. Ville, har du tagit ett gömställe? Ja. Ja, det är klart då. Där kan man inte ens hoppa upp för fan. Kan man alls. Jo, det kan man. Det kan man inte alls. Ville, om du sitter på sånt fuskställe som inte jag kan hoppa upp till, då är det fusk. Han har gömt en rift i något hörn som är så skrik. Det går inte ens att hoppa där, Ville, för fan. Nej. Går du hoppa där, tror ni? Nej. Nej. Om ni sitter där uppe så är det fusk, för att det där hoppet, det här är ingen death run, fan, hallå, eller? Okej. Vi letar vidare. Parkour. Vadå, parkour? Hej! Kan inte skjuta dig ut. Hej, Bob, vad är gött? Vi har hittat Bobban på Biltema. Vilken mat tycker ni är godast på Biltema? Är det Biltema-korven? Hela bara korven. Nej. Nu är ni försökt. Jag frågar YouTube för fan. YouTube! Ja, yeah, YouTube. Vad har ni för matpreferenser? Vad gillar ni för mat? Hallå, eller? Nu blir jag förbannad. Ingen. Hej! Nu blir jag besviken på mig själv. Vad sitter resten, YouTube? Vem är skitnödig då? Nimco låter, han verkar vara skitnödig för honom. Ja men lola. Jens var skitnödig, det är klart han var, jävla sopa. Damsätter, hallå du, hallå du. Lägg av, nu blir jag förbannad. Ja, du är blind. Hej Rolle. Alla vet. Lägg av, nu blir jag förbannad, nu pratas det för mycket. Nu får ni lugna ner. Hallå, har ni sett några? Jag tror inte ni har sett några faktiskt. Ja. Ajajaj, det var varmt där. Jag dog nästan där. Jag dog nästan där.
Nej, det är något där fusket. Nej, vad är det för fusk? Här sitter ju någon garanterat att gömma sig. Varför lilla Nisse som springer runt? Ja. Jag tyckte också att jag såg den där lilla Nisse någon gång. Yo, mother trucker! Till hyllan istället för bilen då. Det går inte. Jo. Vad fan, jag är dum i huvudet. Garva inte åt mig, YouTube, då blir jag förbannad. Fisk! Det, hallå, jag skulle bara testa er, Ja, bara testa oss. Ja. 45 minuter video incoming. Men nej, hallå, varför, vänta lite nu. Vad fan händer med, oj! Vänta lite nu. Men den hoppar ju inte, gubbjävel! Nu jävla ser jag er. Var fan sitter du, din jävel? Ville, ni har ju sådana fuskställen. Kolla här. De har gjort något. Ja, precis. Här sitter han ju. Ja, där är båda. Jag svär att det är ni som har byggt den här. Nej, det var inte det! Vem var andra? Otto-kung? Vem var Anonymous? Vilket biltema har en kamel i väggen? Ja, jag vet inte. Biltema Indien. Nej, biltema. Vilket land finns det karameller? Egypten. Egypten. Biltema Egypten, YouTube. Åh, oh, okej. Okay. Sitter du där? Då hade jag. Åh! Det där är fusk! Vad är det där? Hur kommer ni in dit? Hur kommer du in dit? Det där. Åh! Åh, din lille fuskisville! Vilka är det som lever nu? Stinko och... Stinko. Och vem mer? Är det bara Stinko kvar? Okej, du vill Stinko, du får säga varmt eller kallt, så kör vi en runda till. Jag är i buskarna. Ja, du är vid buskarna. Ja, var fan sitter du då? Jag. Där! Stinko, din sjuke jävel! Skämtar du, eller? Nu blir jag förbannad. Biltema Café. Han är på taket. Åh, du har hoppat upp. Åh, du sitter där bakom 100% jävla fusk. Nej, jag sitter i. Va? Va? Hur sitter han i? Jag har ju letat där inne. Varför sitter du då? Här sprang jag och tittade. Va? Här sprang jag och tittade med. Kolla bakom dig. Bakom dörren. Åh, är det där? Är det Holmis? Alltså wow, hur fan hittar du? Oh my god, vi kör en runda till där alla får gömma sig. Fast de får inte sitta i lådor. Det blir lite lättare då. Nu kommer jag, YouTube, runda två, nu kommer jag hitta alla. Nu får ni vara tysta, jag kommer hitta varenda jäkel. Varenda jäkel hittar jag nu. Darre kommer vara sämst nu när hon inte kan gömma sig som en vanlig. Nu kommer jag. Nu får ni, ja, nu är ni tysta. Det var ingen. Den här fan var, den här var bra, det var jävligt bra. Sitter någon här nu, är ni fan tröga? Åh, du är så Melissa. Melissa, för fan. Funkar din mic, Melissa? Du har hittat en. Och kolla nu, YouTube. Ja, vänta nu. Kolla nu, nu sitter någon här och han är också trög. Hon. Nej, det är bra jobbat, okej. En hittad, nu springer vi vidare. Fan, bilten, man måste jag till. Jag måste köpa grejer alltså, på bilten. För helvete. Jag fick hinna och det var bara någon som kom in när det var 50 sekunder kvar. Bara tog mitt ställa. Gjorde han det? Jävla svin där. Nej, får ni... Vi kommer vinna. Visst kommer vi rätt? Du här. Exakt. Ja, du. Hej, Albert. Jag hittar dig, din jävel. Vi tror jag. Ja, vi vinner. Jag hittar en till nu. Jag kommer hitta fler. Vänta, är han Nimko? Oh, nu får ni vara lite tysta. Lin, om du sitter där inne igen så blir jag förbannad. Nej. Stinko Various. Alltså ni är ju minus 200 IQ. Jag såg någon under här med. Nej, jag trodde jag såg någon. Okej. Okay. Där har vi hittat ännu mer YouTube. Nu kommer vi hitta allihopa. För nu får man inte sitta i boxer. Så sitter ni där nu så är ni fuskisar. Du kommer aldrig hitta mig. Jag kommer hitta er direkt. Nej. Jag och Nimko är det bästa stället. Ingen var pizzanörd denna gången.
Är någon tjej som är kissnödig då? Nej men Darre, vad du kissnödig Darre. Nej, jag får gå in visst. Jävla Darre, vad skitnödig. Kommentera Darre är skitnödig. Darre. Darre, nu kör vi. Darre. Albin hittar vi. Du behöver inte ens sjuk. Jag hittar alla nu för att nu är jag på G alltså. Nu är jag på G YouTube nu när jag vet banan. Nu kommer jag hitta alla. Jag kommer inte kunna gömma sig en enda gång. Vad fan var det där? Nej, att jag ser fotsteg bara. Anonymous. Vem var det? Jag vet inte. YouTube, nu pushar vi! Fan, Biltom är bra grejer faktiskt. Pusha. Det är bra att ni inte sitter på sådana ställen. Alin! Villebrush, ni tror jag är trög alltså. Ni tror jag är trög. Men jag är fan med inte trög. 8 stycken hittade på rekordtid. Ni kan kalla mig för Biltema-mästaren från och med nu, okej? Jag hörde någon ta fisk. Kan man ta fisk? Någon rörde på sig. Hörde ni någon på YouTube eller? Det är någon som kastar fisk på mig. Men varför skjuter botsarna? Jag vet inte. Nu kommer jag, nu får vi vara tysta för nu måste jag skynda och hitta er. Det var väl proffs. Woho! Olle, kom igen nu. Nu kommer jag. Otto Kung också, dubbel Otto. Okej. Kevs, du är blind. Käften! Jag svär att du ska inte... Nu blir jag förbannad. Du är blind. Nej! Dario! Jag är inte blind. Nu får ni vara lite lugna då, så jag hinner ta sista nu. Ja, men vad fan. Du skulle väl hoppa på hyllan eller inte bilen? Ja. Men alltså, vänta lite nu. Varför vill du hoppa till hyllan ibland? Ja, men röv! Alvis käft, det sa jag till dig. Kolla här, man måste B-hoppa där, annars så klarar man inte av det här hoppet. Kolla. Ja. Du måste dubbelhoppa där. Kolla, nej. Det där är lite kast, Ville. Du måste dubbelhoppa. Du kan inte skilja på Ville. Jo, kolla här nu. Nej men rövens hål! Det här blir en death run video. Nej, man måste dubbelhoppa, annars så går det inte. Kolla. Men dubbelhoppa bara då. Nu, Nu har jag trillat ner igen. Kövster, ölgöter. Nej, det är lugnt. En ölig in. Alvis! Får träna på aimet då. Nej, det är tyst nu. Vem är det som kastar fisk på mig? Det var inte jag, absolut inte. 12, det är 3 stycken kvar. Vilka är det som lever? Bob. Nu kastar de fisk! Kasta tillbaka dem. Lägg av för helvete! Kasta fisk på er. Vad är det där för jävla gömställe där uppe ni byggt? Vem är det som kastar fisk på mig? Kasta inte, jag går och ser. Vem var det som kastar? Nu får du kasta fisk. Nej, okej. Hugo Fossman, det går bra, Kronis. Skicka fisken då om du vågar. Hur fan kom du dit? Precis bakom. Nej, det är jävla grej. Hur fan kom du, vänta? Oh my god. Jag hade aldrig hittat dig. Andra, ja, det där var en vinnande plats. Ni andra trollar ju. Kan ni ge mig ledtråd nu? Nej. Vi manglar fiskar på dig. Okej, mangla fiskar. Kevstor. Var lite tysta nu då. Mangla fiskar då. Alltså, du vet så dålig Kevstor. Vi är så i brottsamma. Men är du min? Alltså, vad säger du? Vi har kastat fiskar. Vad är det? Vadå? Om vi kastar fiskar då i den där pucken? Men vi är ju inte vid något håll.
Gå, där är Kevstar, vi kastar fiskman. Kör! Där vi startade va? Okej, okay, ska vi komma fram? Ni har ju fuskat! Darra park! Va? Ni, har ni suttit där uppe hela tiden? Oh my fucking god, YouTube! Det vad är det? Det, är det, det där var det sämsta YouTube där jag inte satt. Ja, det är konstigt för att aldrig hitta oss. Oh my god, jag har sånt i mitt huvud nu. Alltså jag har fått fiskar kastat på mig i skräckvart. Nej men på riktigt alltså, seriöst. YouTube, det här var ju fan sämst. Vad är det för jävla gömställe? Aj. Kommentera att de här fiskjävel, kommentera fisk får ni kommentera. Gilla videon, prenumerera, ringklockan och support the crate. Alltså, det där...